Katrins gode man skulle hjälpa henne med privatekonomin. Men han tvingade henne att skicka nakenbilder innan han gav henne småpengar till mat. Jag träffade honom på marknaden första gången. Och då sa han att han tyckte att det var fin. Helt plötsligt bara liksom. Du var fin liksom. Det kändes så konstigt bara. Jag behövde ju pengar till mat. Och då var jag tvungen att skicka en nakenbild. Och då sa han ju oftast hur den skulle vara. Att jag skulle liksom stå på alla fyra. Och jag kände ju att jag var tvungen liksom att skicka den här bilden. För att liksom, han hade ju den här stora makten. Han var min god man. Han hade tillgång till allting. Alltså, jag var tvungen till det. De absoluta majoriteten av gode män, de gör ett fantastiskt bra arbete. Men i det här fallet tyvärr så är det då en person som inte har skött sig. Att någon gör sådana här saker, det är ju jättesvårt att avslöja. Kränkningarna som drabbade Katrin inträffar regelbundet när några av dem som behöver hjälp bara blir utnyttjade och lurade. Sen så var det en gång som jag sov. Så hade Emil glömt att låsa dörren. Så han gick rätt in bara. Sa att jag hade fina tuttar och ställde mig över mig och flåsade mig i öra. Och det kändes som att han trodde han kunde bete sig hur som helst. Och alltså han typ tog typ allt av mig, liksom kände det som hela mig liksom. Det har påverkat henne väldigt negativt. Hon är ständigt osäker och känner att han finns där hela tiden, vart hon än är. Hade jag vetat liksom allvar så vet jag nog inte vad jag har gjort. Hallå, ja. Vad var det som gjorde att du gjorde allt det här? Ja, det är en bra fråga. Det är lite svårt att förklara. Det är klart att jag är ångerfull och det har drabbat min familj. Så vi är på väg att flytta nu, måste vi göra. Det går inte att ha något socialt sammanhang längre. Det är ledsamt, men vi får försöka att och gå vidare. Och de som drabbades av det här har ju inget annat val heller. Nej, just det. Kan man ju säga. Katrins gode man dömdes för sexuellt ofredande och grov förskingring till 1 år och 4 månaders fängelse. Idag väntar ni på klagomål. Alltså vi gör vårt yttersta, det vi kan utifrån de resurser och medel vi har att förebygga sånt här naturligtvis och avslöja sånt här. Det här är ju ett ultimat svek. Samhället har satt till någon som ska hjälpa dem och den personen sviker. Sen är det ju just det att jag har en ny god man. Jag kan inte lita på någon. Det känns liksom att som att god man, det är ingenting att ta på allvar för mig på grund av detta. Nej, dagens system med gode män lider av allvarliga brister, dålig uppföljning och kontroll. Och det kommer tyvärr att fortsätta drabba några av samhällets mest utsatta människor.